Jag vill börja med att säga att jag tycker du är fantastisk, och det vet du redan. Du har en fantastisk förmåga att säga precis som det är. Det är väldigt värdefullt för kidsen, som jag själv var. Gud, jag blir rörd. Den här låten tycker jag är den bästa, och det är Call It You Cometh I. Okej. Okay. Ja. Vad kul det ska bli, Amanda. Mm. Jätteroligt det ska bli att höra den. Det är ju alltså, en fantastisk låt. Det måste vara fantastiskt att göra live. Ja, det var alltid det måste vara. Det går inte att tröttna på, liksom. Det kan inte gå till. Nej. Den är helt sagolig. Snacka om väckelsemöten. Ja. Snacka om prästgrejer, liksom. Den brukar vara väldigt lång live sen. Kan jag tänka mig. You're not the one I think of when the telephone rings. Det finns ju miljontals kärlekslåtar, men inte som beskrivs på det här sättet om två människor som, vad som än händer, så kommer vi alltid ändå liksom vinka till varandra med hjärtat på utsidan och bara... Det var väldigt gripande, för det syntes att hon var väldigt känslomässigt rörd själv. Men det känns som att den betyder mycket för henne. Jag tror det kommer bli storslaget. Den kärleken och värmen och glädjen som jag hör i låten, den vill jag uttrycka till Ola. Som tack för denna vackra låt. And I know you post to you way back when we had our thing. And I know you're not the one I think of when the telephone rings. And I know that what we had would not be called love by the ones we know. And I know it's been many years and a hundred love affairs ago. I know that all so well, but I also do. Call it you, call it you.
fint. Ah, gud, vad fint. Superfint var det. Fuck! Åh, oh, känns det bra? Asmäktigt, shit! Tack ska du ha. Det väckte känslor med mig och det var liksom lite svårt att hålla tillbaka tårar och sådär. Och det, för mig så tänker jag på bandet. Och jag tänker på liksom det vi alltid, liksom, den här låten brukar vi alltid spela och så. Som har liksom våra konserter. Den här versionen, den fyllde mig med så himla mycket känslor och det var otroligt vackert bara. Det var en sån varm och vacker känsla. Det var bara en sån himla fin stund. Jag tycker hon gjorde en riktigt bra version och lyckades göra den till sin egen. Det är nog många som har gråtit en skvätt till den här låten förut. Men jag är jätterörd och jätteglad. Det är enormt mäktigt för mig, såklart. Han är ju superhjälte.